Kan jag använda den här på kossor nu? Nej, det kanske inte är för kossor. Polar bears, panda. Men det måste vara för kossor också. Vad skulle jag annars ha? Hallå, tjosan! Här är en kopp kaffe. Och jag heter Davan. Och jag heter David, men jag kallas för Davan ibland. Ibland kallas jag för UFO. Nu ska inte jag prata så mycket mer, utan det här är UFOcraft 2023. Och jag har märkt att jag har problem med kistor. Jag måste samla grejer överallt. Jag har så mycket skit. Mm. Så jag kommer på en lösning. Jag har laddat ner Simple Storage Network. Så det här, den här modden består av några få kablar och några block. Det här är själva huvudblocket som heter Storage Network Root. Den här kan man koppla till till exempel då en Storage Request Table. Och högerklickar man på den här så får man upp en liten crafting-ruta. Och det jag har gjort är att jag har kopplat ihop med en link cable till en kista. Så saker som jag placerar här i kommer automatiskt in i kistan. Och jag kan hämta alla föremål bara via det här blocket. Så min tanke är så här. Här är mitt hus. Det är jättelitet. Och det är för lite plats här i. Men alltså, det duger ju för att gå in och sova på och så här. Men titta här. Kisterna är överallt. Så då tänkte jag så här. Jag flyttar ner allting till en undervåning. Jag har massa kister där, kan vi säga då. Vi sätter ut massa kister och skickar upp en linkkabel till ja, men typ till en vägg eller någonting. Där vi har en sån här request table. Så det är väl det som jag vill göra precis nu. Och då kan jag liksom dänga in alla byggblock. Jag har tre kister fyllda med olika byggblock och olika slag. Vi kan dänga in de här fossilerna som vi ska göra i en annan video. Och sen har jag massa så här loot och skit. Och genom att jag då har det här nätverket så kan jag också söka. Så säg att jag slänger in ett träd där. Så vill jag söka på järn bara. Så får jag fram allt som heter iron. Det är coolt. Så nu sätter vi igång med det. Det första jag behöver göra är att plocka bort det här. Och sen ska vi typ gräva ett stort hål under huset. Så om det här funkar rätt nu så har jag då en storage request table här. Jag lägger in... nej, det funkar inte. Vad behöver jag då? Jo, ja, jag behöver ju koppla in linkkablar till de här. Ja. Jag har ju bara satt in dem med såna här gråa. Det här funkar inte. Vi måste ha såna här link cables på varje plupp här som sticker upp till kisterna. Sen kan vi börja sticka in skiten här. Ska vi se om vi trycker in linkkabel. Pop, där. Nice. Och den sticker in där, där, där. Där, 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 där och där. Nu har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kister. Så det här borde duga. I alla fall så länge. Får se hur länge det räcker. Men det är bra så länge i alla fall. Så yes, nu funkar det. Så nu kan jag liksom trycka in allt som jag inte vill ha helt enkelt i systemet. Och sen ska jag bara kunna söka på det. Och det är så otroligt smidigt. Gud vad bra. Okej. Okay. Nu ska jag egentligen kunna... Nej, det kan jag inte alls göra. Jag tänkte... Jo, men vi kan pipa in det. Borde man väl kunna göra? Istället för att jag gör... Eller jag kan göra så här i och för sig. Det är lika bra. Nu ska jag plocka in allting. Jag ska inte krångla till det. Nu ska jag plocka in allting i systemet. Så! Det var den första uppgraderingen som jag vill visa. Så här ser det ut nu efteråt. Så det här är mycket, mycket skönare. Jag har en request table här då. Jag vet inte om man kan se hur många föremål som finns. Men allting ligger ju där under. Man kan säkert se det om man typ klickar på blocket som är under kanske. Jag vet inte. Men när det tar slut på plats här i alla fall. Då är det bara att jag fyller ut med mer kister. Och kopplar in kablar till dem. Det kommer bli jättebra. Så det jag vill visa upp härnäst är ju min backpack. Som jag har uppgraderat lite. Jag har gjort en sån här. Advanced pickup. Och då har jag lagt in cobble deep slate här. För att det är där jag får när jag minar. Där nere i underjorden när jag minar diamanter. Och det sugs in i backpacken. Som sen läggs i voiden. Bara sugs in. Försvinner helt. Det är asskönt. Så jag ska visa. När man går in här i diamantområdet. Och börjar hugga såna här. Ser att de kommer inte ens in i mitt inventory. Utan de sugs in direkt i väskan. Men de ligger inte heller där för att de försvinner. Och det är så jäkla skönt. Åh, så jag kan bara gå och mina allt jag vill här nere. Sen när jag vill få andra grejer att lägga in i voiden. Då är det bara att jag lägger in det i filtret där. Och det i filtret här då. Så det är bara de här blocken som sugs upp. Ska vi ta och titta på vad som har hänt sen sist också med mina farmar. Här ska vi se. Här har vi ju järnfarmen. Där har vi...
rätt mycket järn faktiskt. Så den här höll ju på och ticka hela tiden och ger järn till mig. Och sen här inne har vi ju min andra farm. Det är de här mobbfarmerna som är väldigt, väldigt kompakta i ett enda block. Som kopplas in till den här kistan. Och här står den till. Har jag satt in någon gubbe till den här då? Ja, det har jag ju. Det var där, okej. Så i den här kistan, där har vi då 7 stycken loot bundles. Vi har 27 loot fragment. Och ja, en järn då. Så det vi ska göra nu är att vi ska öppna 11 stycken. Nej! Vi ska öppna 17 stycken loot bundles. Så, är det här enklast då? Det bästa vore om vi bara skulle göra så här, att vi slänger in det i en kista. Så, vi gör så här. Har jag någon hopper här? Nej, ingen färdig hopper. Då gör vi bara så här. Chest! Haha! Så tar vi järn. Så lägger... Gud vad smidigt det här var. Går så jäkla snabbt. Så. Och så tar vi då en kista ut så också. Så det vi ska göra här är att vi ska slänga in grejerna i den där. Så nu när jag ploppar ut grejerna med den här, då ska det åka in i hoppen. Slipper jag få det direkt i inventoriet. Hoppas i alla fall. Åh gud, det går långsamt va? Eller gick det ens? Nej, den är kopplad till fel! Vart är den kopplad? Den är kopplad ner i marken! Åh nej! Okej. Okay. Ohoho! Nu har vi fått grejer! Jag vet inte ens vad jag har fått. Men det var två grejer här. Obtain the creeper sense och prehistoric egg. What? Okej. Okay. Vi kikar här. Åh gud vad grejer. Här behöver vi en till kista märker jag. Märker jag direkt. Wow, var det rätt kista då? Det var en oak chest. Ah! Har ingen oak chest. Oak chest. Där har vi oak chest. Det är två olika typer av kister nämligen. De måste vara samma sort för att kunna sitta ihop. Den är dit också. Okej, så. Nu har vi fått rejält med grejer här. Jag vet inte ifall det mesta bara är skit här. Men vi kan gå igenom här. Lasagne, det är mat. Vin. Diamond shovel, det var ju min, ja. Här har vi Shroomster helmet. Det är 3, 3 och 1. Och min hjälm nu har jag bara... Ja, ingenting. Oh. Kan vi se ut som en svamp då, eller? Oh my god! Jag blev en svamp! Det där var coolt. Den kan vi ju enchanta också. Fränt. Okej, okay, nice. A creeper undersuit från Night Quest. Kan se ganska cool ut. Fast mina endleggings är bättre tror jag. 6, 3, 1 och 6 och 2. Ja, precis. De såg inte någonting ut va? Syntes knappt alls. Nej, de där tar vi. Så att det sticker ut lite, det är coolt. Vad fick vi mer då? Vi fick Guardian Leggings. 631. Oh, är det som de här? 631, ja precis. Men har man någon sorts knockback resistance? Och det har jag på dem också. Kanske beroende på hur de ser ut. Oh! Nej, de lila var tuffare. Mycket tuffare. Vi har en bucket of platypus. Perry the platypus! Kolla! En liten platypus! Vilken rolig. Loop bundle fragment. Det var ju sen tidigare. Magenta petals. Creeper sense. When you detect a mob nearby, you explode. Nej, tack. Jag kan hålla i den. Men jag vill inte ha den. Den där ska vi ha. Fagem. Nice. Ravager hide. Den är disabled. Fishing line. Ja, behöver jag inte fiska än. Stone bricks stow. Okej. Okay. Är det här någonting? Oh, någonting att ha. Man sätter grejer uppe kanske på den. För den hade ingen inventory. Så jag gissar på att det är någonting som man ska koka. Candlelight dinner. Kolla in den. Candlelight dinner. Det är så här, jag glömt bort grejer som jag lägger in. Jag har ju aldrig använt den här. Men det här är en matmod i alla fall. Där man ska laga saker. Då tänker jag att det kanske fanns någon så här stekpanna. En typewriter, nej tack. En ring, ja. Strong effect. Ja, jag vet inte. Det kanske är så. Att man ska laga mat på den här. Jo, men här har vi cooking pot och sånt, ja. Tray. Och här är en cooking pan. Can be placed. Då gissar jag på att man lagar mat på den där. Vi kanske ska ha det där inne. Och laga mat på. Vi kan testa. Vad behöver vi? Där. Så har vi en cooking pan. Vi sätter ut en stove där.
och sätter cooking pan på den. Oh. Kan jag lägga in typ kött och så? Raw. Här har vi raw beef. Kan steka upp det på den. Ah, nej, du kraschade va? Åh nej. Puh, det kraschade inte. Eller det kraschade, men jag kan starta upp det igen. Så den där modden kanske jag inte ska behålla när jag väl får ut modpacket till andra. Det funkar inte så bra helt enkelt. Och den behövs egentligen inte heller, för det är ännu en matmod. Nu vill jag dra ner ljudet på grass, eller va? Grass break. Så, nice. Åh gud vad skönt, mycket tystare. Det jag håller på med just nu är att jag skulle vilja terraforma runt omkring här. För jag är lite trött på att springa upp och ner runt och sådär. Och sen har jag liksom ställt ut en massa skit överallt. Jag skulle vilja ha det ganska tomt här. Men att jag ändå kan dekorera med till exempel då bord och stolar. Flowerpots och massa grejer. Så det jag ska göra här är att jag ska ta bort hela den här ytan här. Hela den lagret. Och sen det lagret under tror jag också jag ska flytta runt lite på. Och sen ska det bli mycket plattare här. Och vi ska göra mycket finare. Så det måste vi göra. Vi måste dessutom flytta på kossorna. Och jag vet inte hur jag ska göra det. Visst fanns det? Man kunde... Ja men i den här, vad heter den? Easy Mob Farm heter det inte det? Man kunde fånga in grejer här va? Här var insektsnät. Cage är det vi ska göra. Target mob and right click to capture. Nice. Och det här var järn och stone slabs. Då kan vi ju fånga in djuren. Och trycka ut dem på ett annat ställe. Så slipper jag locka dem med vete. Vi kanske kan göra det. Nu blir jag distraherad här som vanligt. Men vi testar. Hur många av de här kan jag göra? Jag behöver slabs. Stone slabs behöver vi göra. Och varför fick jag inte det för? Där, stone slabs. Vi trycker ut ganska många. Lägger det in i systemet. Och sen behöver vi stone buttons. Jättemånga. I alla fall 9. Och sen nu, jäklar. Den här var öppen. Small. Varför är den öppen för? Är det för att jag håller i den? Därför är den öppen. Ah, I see. Och de här small kan fånga in mobs i de här då? Nej. Jag måste lägga ihop dem till en stor. Catch cage. Sån måste jag. Okej, jag måste ha 9 stycken. Let's go! Vi fixar det. Så kan vi flytta kossa för kossa. Åh, jäklar vilken superbur. Kolla. Jag vet inte. Den är jättestor verkligen. Man ser den liksom inte ens. Men kan jag typ... Kan jag använda den här på kossor nu? Nej, det kanske inte är för kossor. Polar bears, panda. Men det måste vara för kossor också. Vad skulle jag annars ha? För att fånga kossa, vad skulle jag annars ha då? Fishingnet? Nej. Inte color. Jo. Sån här ska jag ha. En color för att fånga... Skulle jag ha... Ja, men då har du fått fånga vilda djur. Typ björnar och sånt där. Så allt som är vilt och allt är till. Okej, jag får väl... Då har jag slösat lite järn, men det gör ingenting. För jag har en hel järnfarm. Då får vi göra en sån här då. Och det är leather strip och red dye. Och red dye kan jag få där ute. Vi får se om vi kan få bone meal här. Vi tar, skapar lite bone meal. Boop. Och så tar vi här. Får lite red dye. Och läder har jag lite av. Så det kan vi fixa. Så. Rose. Nej! Inte rose. Där, rose dye. Red dye menar jag. Så, nu är det bra. Och så läder var det är. Men vi behöver 4 såna här. Och sen en slimeball och en lead. Men det har jag ju. Tripwire hook behöver jag lägga in också. Okej, vi ska fixa en collar. Och så ska vi flytta kossorna tydligen med den. Så, collar! Haha! How to catch animal! Jo, så här. Bara högklicka här va. Woho! Nu ligger den här inne. Catch cow. Men kan inte lägga in fler va? Nej. Men så kan jag bara placera ut den så ja. Och ibland så misslyckas det. Men ibland så får man dem. Okej, nu behöver jag klura ut vart jag ska sätta in de här kossorna. Och jag funderar på dessutom vad jag vill ha kossorna till. Det är läder. Skulle vi bara kunna göra en sån här kanske? Animal Plains Farm. Kanske vi kan göra. Jag behöver White Tulip. Resten tror jag att jag har faktiskt. Och då kan vi processera cow. Det här är ju mycket smidigare. Det här är ju mycket, mycket bättre. En kossa i burk. Det där vi ska ha. Men gud, hur får jag tag på den där blomman då? Det här var ju White Tulip.
från en villager trader ibland. För att det som genereras här är ju Oh the Biomes You Go blommor. Inte ofta man hittar vanliga Minecraft blommor liksom. White tulip. Jag är på väg till en flower forest som ska vara en 1800 block bort. Vilket inte är så jättelångt om man då har en flygmekanism. Och gud vad, alltså jag gillar min mössa. Den är ganska fet faktiskt. Men ja, du vet så mycket mer att göra här än att flyga bort. Är det här white tulip förresten? Är det här någonting? Jag ser något vitt i alla fall. Nej, det är typ skal. Jag tror att white tulip är en blomma som bara sticker upp. Som man ser här. Den bara sticker upp lite grann. Det är en vanillablomma bara. Så jag antar att i en flower forest eller typ en plains. Här kanske. Nej, det här är inte white tulip. Eller? Det där är också daisy. Okej, men då vet jag att då spånar det ändå sådana blommor här i närheten. Så det är plains eller flower forest eller flower flower chauffräs jag ska till. Det var väldigt svårt att hitta en sån där lily, eller inte lily, white tulip. Jag hittade alla andra blommor förutom just denna. Jag ska spela på lite Gunnurmus, tänkte jag. Det finns en massa byggnader runt omkring där jag är. Vilket inte är så jättelångt bort från hemmet egentligen. Här borta är hemmet. Och här har jag hittat typ en by. Det finns hus överallt och massa skit. Jag tror att de här stenarna... Ser det är clay blocks. Är det någonting jag vill ha? Är det någonting som jag kan använda mig av? Kanske det. Gnumus clay. Nej. Gnumus pouch vill vi öppna. De här kan man hitta bra grejer i. I alla fall få Gnumus modden. Och den här juggen kan vi ta bort. Fick vi sugar cane. Det vill jag börja plantera hemma däremot. Det är coolt. Det är nice. Annars var det nog ingenting. Vi slänger ut. Sådär. Oh, Gnumus cheese! Den här kan man använda till någonting för mig. Den här skulle man mata. För om man skulle mata en råtta med den här så skulle man få någonting. Broccoli seeds. Ja. Och broccoli. Sweepers. Mouse skin. Ja, men det är någon typ av mus som man ska mata med osten. Så ska man få någonting. Jag läste om det på wiki med den Gnubus modden. Det är ett hus. Snart loot. Det tittar jag alltid efter. Det är det första jag tänker på när jag ser ett hus. Finns det någonting att sno? Kan jag stjäla någonting här? Och ja, ofta så finns det. Nu glömde jag ju min flygmackapär här borta ju. Inte bra. Vi måste ju flyga med den. Och vi måste sova. Det är massa bekymmer för mig just nu. Så jag hittar ingen blomma. Så vi kan inte göra den här farmen. Men. Det finns ju lite stuff att hitta på här ändå. Vart är... Där är flygmackapären. Så som sagt, om vi bara flyger upp i luften. Och så kikar vi. Ska vi nog kunna hitta... Här har vi Stonehenge. Det finns väl ingenting här tror jag. Jag tror det är bara en ruinbyggnad. Om det finns en teori så har jag missat det. Så är det bara. Och jag är lite bekymrad över att jag inte kommer hitta den här blomman. Men då får jag liksom ingen sån farm. Det är bara så det är. Här tror jag det är typ en by. En liten by. Men vi har något väldigt coolt här. En pyramid. Och det här vet jag inte alls vad det kan vara. Det är säkert en typ av dungeon. Och dungeons betyder äventyr. Och jag vill ha lite äventyr tror jag. Det är någon sorts... Ja, här har vi en spawner med skelett! Här är du! Jag vill ha en sån där istället, en essence. Och så kom det sån där äckel. Där fick vi essence. Oh! Här har vi loot. Nej. Nej. Nej, det är bra, tack. Det vill jag inte ens ta med mig hem. Ha, var det bara det? I de här då? Typ under... Nej. Det är bara massa äckelrotter här. Under den här då? Nej. Ja, det är snö. Jag trodde det var ner till... till typ voiden. Som man inte såg. Det var ju snö. Ja, det här var ju inget roligt. Det var inget roligt, hörrni. Nej, det suger. Så vi kollar in den här byn istället. Bara kika läget här, vad som finns. Jag undrar varför jag flyger så att jag har en trinket på mig. Jag flyger väldigt långsamt. Men man flyger i alla fall i någon typ av creative. Tjena! Du har lite mat att byta till sig. Det här har jag varit inne i 1000 gånger. Här finns ju typ ingenting roligt.
tror jag. Kista med Ruined Town Map. Är den nära, eller? Den är ganska nära. Vi kollar på den. Ruined Town. Så måste vi flyga iväg. Jag kan öppna dörren åt mig. Hon får nog hugga ut mig här bara. Så här står den. En Shiba. Vilken roligt. Okej, var ska vi då? Vi ska sydväst, typ. Massa väst egentligen. Så vi sätter oss i den här, trycker in propellen och så drar vi. Keep pushing! Vi ska västerut som är hitåt. Här börjar lite någonting, va? Det här ser ut som någon sorts ruin town. Där hade vi en kista och grejer. Ett torn. Och här borta. Vi måste åka till den här platsen. Vi kan ta den där snart. För det är massa byggnader överallt verkligen. Så just nu så siktar jag mig in bara på den här. Och den ska vara här nere om du bara kan ladda in lite. Laddiladdiladd. Haha. Är det här? Ja men titta här. Här har vi ju en gammal övergiven stad som är fylld med träd och skit. Så om vi landar här någonstans. Så kan vi börja loota kanske massa. Förhoppningsvis. Om den kan ladda in. Den har ju fastnat precis nu. Så den laddar in en massa chunks. Så jag står inte här egentligen tror jag. Jag har hoppat ur den här. Fast det kan krascha när som helst också. Det vet man aldrig. Jag bara står här ett tag. Får vi se vad som händer.